Andes vänner kallar de sig lite insmickrande. Laget som ska leta nycklar trots att tigrar och andra farligheter på fortet ikväll. Lagledaren heter Peter Settman och med sig har han förstås Fredde Granberg. Mera kända är de här två kanske som Ronny och Ragge. Fast ikväll så ser vi dem utan förvuxna polisonger. Dessutom i laget en skidåkare, en handbollsmålvakt och en programledare. Spelet kan börja. Fångarna på fortet presenteras av Adidas och AXA. Yeah! Är du klar då? Det är han tid som går. Välkomna. Idag kommer ni att få ett riktigt roligt program. För vi har ett enormt roligt lag i alla fall. Och till råga på allt så har jag sopat på mig en rolig vana också. Och hur har du fallit fram med gåtorna? Är de också roliga kanske? Ja, du Gunde har så märkliga bekanta som du tar med dig hit. Så jag vet aldrig om jag kommer på rätt gåtor åt dem. Men nog tycker jag om när jag lyckas lura dem lite. Ja, jag ska försöka idag också. Det tror jag säkert. För dagens lag... Det heter Gundes vänner. Ja, just det. Okay. Alltså, det är knappt 20 minuter kvar till tävlingen ska börja. Och så sitter vi här instängda i en fransk motsvarighet till Folka. Vi vet ingenting om fortet. Vi måste fråga honom. Ska du fråga honom? Va? Ska du fråga honom? För han tycker att jag har det dåligt direkt. Du, allvarligt talat, förstår du svenska? Jag vet inte. Gilla. Du som är kvinna, du få honom nu på bättre. Få honom, berätta. Spindlar eller något? Ja, jag spindlar, ormar, mörker. Hur är Gunde när han blir arg? Är Agneta? Ja, men är verkligen Agneta? Fråga om man kan fiska. Kom igen nu, fråga hur den gamla gubben är. Är gubben blottar eller inte? Le spindel, serpent, dangereux? Let's work. Hello, this is a collect call from France. I'd like to speak to Saida. Hej! Nej, inte Petra. Peter! Hej! Ja, just det. Ja, spår, ja. Ja, skidspår. Hon är inne på rätt spår. Du, Saida, för att kunna spå måste du veta lite mer. Jag förstår. På min ena sida har jag väldigt nära mitt ena kön. Ja, jag har bara ett. Ja, jag vet. Du har sett. det är Helene Ekelund. Handbollstjejen, goda chanser, bra, atlet, kanon, starkt psyke, jättefin, otrevlig. Hon har greppat fel boll en gång. Jag ber om ursäkt. Ja, okej, okay. Ja, vi tar det sen. Den andra mannen jag har nedanför mig här, det är, deltagaren är Fredde Granberg. Hej Saida! Hej! Va? Jo, det är bra med mig. Ja, tack själv. Ja, det var skönt. Det var kul. Är det mina chanser då? Och då uppfluffat marshmallow. Hörru du? Saida, jag har Gila Bergqvist här. Kom, känner du igen henne? Ja, just det, ja. Hon tar vad hon får och hon gör vad hon... okej. Okay. Jaha, du kan tydligen tänka rätt högt. Inte bra däremot. Nej, inte. Okej, vi ska se. Just det. Ja, han är här, Saida. Han är här. Erik är här. Östlund. Hej, Saida. Det gick för henne. Nej, vad roligt, ja, Saida. Äntligen. Toppen fin kille. Underbar på alla sätt. Ja, jag känner det också, så du. Han har haft knät mellan mina ben hela tiden. Kanon. Du, och så sist jag då. Va? Hon la på. Ja, men vad är det här nu då? Hallå, Saida, nu är du kvar. Ja, har du huvudvärk? Jag förstår, det är därför det är lite större. Okej. Var finns nycklarna? I ett rum. Det är mörkt. Du har inte lite mer information? Har du druckit? Du måste tala svenska, Saida. Vad kan vi vinna? Jag ber om ursäkt, förlåt.
Ers majestät, jag ber om ursäkt. Förlåt. Vi har tagit fel nummer, det var drottning Silvia. Wow. Kom igen, kom igen! Vi står hos Gunde. Bra Holmar, för man blir nog blöt när man träffar Gunde på ett eller annat sätt. Okej, vi kommer! Men vänta! Ja! Ja, kom igen, kom igen, kom igen. Skrik, annars får han baguette-spelet. Har ni hört vilket lagnamn, va? Gundes vänner. Det är väl för att försöka ställa sig in hos mig och tror de ska få en lättare bana. Vad tror ni? Tror ni de får någon lättare bana? Nej, nej. Så lätt går det. Här kommer de, ja. Snälla och beskedliga låter ni vara. Ja, visst. Ja, hur har det gått? Har ni varit på träningsläger och sådär så ni är laddade nu, eller hur är det? Ja, vi har laddat lite för mycket faktiskt. Ja, flåset är lite för bra. Är det för bra? Ja, musklerna har svällt lite för mycket så att vi har varit tvungna att byta kläder lite vid täta intervaller. Men styrkan sitter inne. Ja, ja, vad bra då. Så som det var. Jag ska reda ut det här med namnet, att det är Gundes vänner. Tror inte att ni får någon lättare bana och sådär för att försöka smila in er. Säg inte det. Mina vänner, två, tre. Vi gillar Gunde, han är bra. Stor och smäktig, större än han har. Hylliga Agneta, smärt och flink. Han lyder hennes minsta vink. Det här är vad vi känner. Vi är Gundes vänner. De har garnerat sig lite. Här snickrar de till höger. Vet du, de har glömt den. Fader Fora. Ja, Fader Fora. Jag har glömt att smickra Fader Fora. Vi får väl hoppas att han inte den hör. Den Flås. Fader Flås menar vi. Fader Flås. Ja, Fader Flås. Okej. Okay. Ja, ni får kalla han vad ni vill. Ja, vi har en hälsning. I alla fall, vem är lagledare? Är det du som Issa håller talan? Det låter så. Ja, det är jag. Det är Peter. Ja, jag försöker. Jag har valt den största alltså. Ja, ja. Har ni förstått det här med reglerna? Det har ni pluggat på så ni kallar inte det, eller? Ja, vi innefattar väl fusk. Ja. Tyvärr oerhört svårt att fuska här måste jag säga. Ni ska i alla fall ha 7 nycklar för att komma in i den här skattkammaren. Sen måste ni hitta en massa ledtrådar. Men det där har ni säkert pluggat på, så det där drar jag inte. Det där kan ni vid det här laget, tror jag. Ja då. Så därför tycker vi att vi skickar upp någon till Fader Fora och vi kör igång det här. Ni har 60 minuter på er tills ni ska vara vid den här grinden. Så vi börjar med någon som ska upp till Fader Fora. Peter, vem tar du där som har chans på första nyckeln? Gila anmäler sig frivilligt. Gila anmäler sig frivilligt. Du följer med alla upp direkt. Då önskar vi lycka till då. Då har ni chansen. Om Gila svarar rätt på den gåtan så har ni er första nyckel. Men om hon inte gör det, vem simmar? Erik tar på sig det ansvaret. Erik simmar och inte Gila klarar frågan. Då tycker jag vi kör igång det här. Sumo, 60 minuter. Slå igång gången. Där startar tiden. Nu måste vi se hur det går för henne. Kom hit nu så får ni se hur det går för Gila om hon klarar frågan hos Fader Fora. Och ni får er första nyckel. Välkommen. Tack. Ni har kommit för er första, nyckel. Ja. Det är två bilar. En bil startar från Stockholm och kör i snitt med 110 km i timmen till Uppsala. Och samtidigt startar en annan bil från Uppsala och kör bara i 60 km i timmen till Stockholm. När de möts, vem är längst ifrån Stockholm? Alens, hur fort det? Den bilen som har åkt ifrån Uppsala. Hur förklarar du det? Ja, den har inte kommit så långt helt enkelt. Nej, den bilen som åkte från Stockholm givetvis. Ja. Den har åkt så fort. Ja. Så den är nästan framme vid Uppsala, måste jag säga. Vi har inte träffats förut, men jag är innerst inne väldigt redsam. Jaha, så är det första på det? Nej, de har kommit lika långt när de möts. Åh, nu kommer vi på det, gud. Vad snurrar man är. Ska ni gå dit ner och hjälpa till kanske? Ja, jag får göra det. Tack för besöket. Du är inte nu, Fredrik. Vi simmar.
Erik. Så. Det är bara att trycka där. Du får inte dyka. Vad du gör, inte dyka. Men du kan hoppa i med fötterna före. Där ute. Kom in, Janne. Ni kan gå ner här. Bra! Kom igen nu! Kom igen nu! Erik! Bra! Tillbaka nu! Erik! 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Det är bra! Kom igen! Tappa till greppet! Erik! Du är klar framme! Kom igen! Kom igen, Erik! Jag kan stå här bara för att du ser vad som händer. Vi jobbar på i benen! Ni har er första nyckel fast den satt. Det där tar tid att simma. I och för sig satt Sam. Han satt Sam fort, Erik, men det tar som sagt tid. Och här är det dags för en tjej. Peter, här är en tjej. En slagvillig och orädd sådan. Slagvillig och orädd? Ja. Peter är ingen tjej. Jag tror att Helena då. Jag tror att Gida behöver vila sig också lite och komma tillbaka efter den där lilla nederlag. Ja, det är nederlag ska jag säga. Helena? Ja. Helt klart. Då okay. Är du beredd? Lyssna på. Alla, släpper in dig. Vi ser är dig. Du klar? Ja! Ska du kämpa? Ja! Kom igen nu! Kom igen nu! Ja! Okej. Okej. Du ser påken där. Ja, jag ser ingen nyckel än där. Nyckeln är bakom henne. Hon är jätteful så jag ska nog gå bra. Du får inte slå på huvudet. Det är klart. Det är det du inte får göra. Det ser schysst ut, Helena. Var försiktigt. Och någon kollar tiden hela tiden. Bra. Topp. Försikt. Håll balansen. Får jag knuffa på henne? Den här fjongen här. Slå på huvudet. Försök slå henne på vapnet också. Men hon slår på mina ben. Det är ingenting hon ramlar på. Två nycklar. Och nu? Okay. Nu tar vi den tredje. Är du med, Erik? Är du med? Ja! Bra! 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 Kom igen! Kom igen! Kom igen! Det är bara att gratulera till andra nyckeln. Vilken attack! Tjena, Gunnar! Vad stark! Det behövdes lite adrenalin, det rann till så det blev det offensiven. Ja, det är rätt. Kanon! Ja, det var starkt gjort. Peter? Ja? Här krävs en kille och en teknisk sådan. Inte speciellt mycket styrka och sådär, utan det går med... Ja, vem du vill. Ja, ska jag försöka då? Ja, det är det. Ska jag göra det? Gör så. Ja, det är det. Vi måste springa i trappan, tänker jag. Han tar på sig den själv. Ja, nej, men det... Ja. Och grabb. Det är din. Okej, du passar tiden. Och du ansvarar för... Kom igen, skriker du. Är du klar då? Jag är klar. Det är den tid som går. Ja, kom igen då! Okej, och där ser vi. Bra. Vad fan ska du göra? Vad ska jag göra för något? Du ska... Ser ni någon nyckel? Ser du nyckeln där uppe? Upp i taket, Peter. Där ser jag den. Ett kugghjul där, ja. Okej. Okay. Ska jag försöka... En ved? Jag ser. Du förstår. Va? Ja, det har han också där borta. Har du en steg? Ska jag inte veva? Ja, det är ditt höger. Till höger, Peter, har du steg och grejer. Ja. Det är lugnt med tiden. Den lilla pallen som står där borta, till höger. Vi kan ta oss till... Jag måste
Nej, men vad fan är det här? Jaha, där har han en skit. Okej. Jag såg inte den. Du måste sätta ihop det här så att du kan snurra. Snurra på alla kugghjulen. Satan, vad säger ni? Du måste sätta ihop allting så att du kan veva sen så att nyckeln kommer fram. Jag förstår det. Ja, bra. Helvete, en, två. Jag måste nästan börja med den. Det är tid kvar. Bra. Den är för stor. Det kanske är den där då. Och den... Där, där. Jag jobbar verkligen. Där då, shit. Jag kan lilla den. Där var jag. Du får ta min bil sen när du kommer hem. Ska få en video om du klarar det här. Det är inte för mycket nu. Satan i helvete. Vänta. Nu. Är du med tiden, Gida? Det sista julen. Okej, tiden. Ja, det börjar hos dig, men det är ingen fara. Men det här är ju jävligt illa. Ja. Ta det stora julet. Du har ju ett stort. Ja, vänta. Så. Okej. Ja, vänta. Det är lugnt. På stegen då. Så. Så. Ja, kom igen. Jag tror att det här ska funka. Okej, det är tydligt. Du får nog inte tänka på utfärden. Vad säger du? Ja, kom igen då. Ja, ja. Kommer det fem? För helvete, kom igen. In med det. Okej, kom igen nu. Ja, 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 ja. Okej, okej. Kolla där! Jävlar! Jag tror att det var ju där den skulle ha suttit. Peter, tycker du om det ändå? Ja, tack! Okej, okay. Okay. Kom igen! Vad sa du? Jag drar till fick i lagret! Vi måste peppa! Jävligt snygg där inne! Jävligt snyggt! Tack så då! Tack! Ja, det gick inte riktigt. Hej, Gunde! Jag fick inte om du fick ihop system. Nej, inte, ja, system sådär, men det var den sista... Veven där liksom. Jag tycker Gunda var jätteduktig. Ja, jag tycker också. Okej, här krävs i alla fall en stark och lätt kille. Och en smidig sådan. Men vi har en sån ja. Kille. Stark och lätt, ja men då tycker jag nog att vi har vår simmare. Tung och klen. Behöver är du klar Erik? Är du klar Erik? Kom igen nu! Kämpa på nu! Kom igen nu! Erik! Träga nyckeln nu! Upp i taket! Ser du vart nyckeln hänger? Den hänger upp i stegen! Ta dig upp i taket och ta dig bort till nyckeln! Bra Erik! Du, han är redan igång! Åh, oh, han är stark! Bra jobbat! Det är bra! Vänta! Ja! Nej. Kan jag hoppa ner sen? Ja. Åh, nyckel bara. Det är lugnt. Du ser nyckel va? Ja! Kom igen! Och du har massor med tid kvar. Helvete, fan också. Det är bra. Där har vi nyckeln. Va? Där har vi nyckeln. Så nummer tre nycklar. Nu är det tre nycklar. Ja, det här går strålande. Kom igen! Ja, det här var ett duktigt lag så här långt. De har redan fått ihop tre nycklar, vilket jag inte trodde skulle gå så pass lätt. Och se sen hur det går. Det är dags alltså för nästa cell. Och det här ska vara för en tjej, tror jag. För att det är inte så lätt om man är stor och klumpig. Man måste ha upp den här pålen. Men den kan vara nog så krånglig den bara. Man måste ha omtag för att få kul på den. Det här är svårt. Och sen... Aj! Åh, det här är nästan... Man kan göra illa sig lite på. Man måste försöka få ur händerna ur pålen. Och det tar ett tag också. Och sen den här kniven. Den ska man ha och skära av det här repet som jag är bakbunden. Och det är också ganska svårt för den är
fruktansvärt slö. Och det går dåligt. Och jag ser inte heller. Här ska man vara smidig som en katt igen. Nej, det här går inte. De får vänta utanför för länge. Jag tar av deras tid. Och nu kommer jag upp. Ah, jag misslyckas, men de får försöka. Se om det går bättre för dem. Vad har du bakom ryggen då? Ja, jag har bökat lite. Men du är alldeles svettig. Jag är lite svettig. Ni lyckas, ni har tre nycklar. Ja visst, såg du Erik? Jag såg en skymt av det. Det gick bra. Och här har han fått smuts och grejer. I alla fall. Här ska jag vilja påstå att det ska behövas en mindre än jag. Och smidig. Det är gjort för en tjej det här. Aha. Och... Är den liten smidig? Ja, det är en fördel. För jag är ledsen. Det går inte den här gången. Efter operationen. Gila. Du ska inte, du får stanna där. Du ska ha den här på dig nämligen. Vad har du gjort? Agneta kan göra på den. Nej, vad har du gjort? Jag nämligen bak. Så får du hjälp när du kommer in där inne. Jag nämligen bakbunden så. Agneta, du får vända på den där. Är du helt handikappad nu? Ja, jag är bakbunden. Jag har inte händer fria. Är du klar? Okej. Är du klar? Kör in! De visar in! In! Där! Kom igen. Gila, du bakbinds. Aha. Ja. Det är Sumo som tafsar, Gila. Det är säkert... Du har en kniv. Du har en kniv ungefär 2 meter framför dig om du har din vänstra fot lite mer riktad åt vänster. Nu. Ursäkta, du har det? Ja, titta. Titta. Du hänger upp i taket. Kör nu, Gila. Hur ska jag ta mig ur den här då? Prova lyft hela stocken. Kläpp åt av stocken. Bra! Det är bra. Nu, Gila. Kom igen, Gila. Du kommer. Böj mer på knäna. Bra. Bra. Det är bra. Försiktigt, det är bra! Okej, ska jag ta kniven? Du har kniven där så du måste låsa upp repen med. Ja, du får använda den. Ska den här... Skär nu! Kanske du kan komma loss ändå. Skär då, Gila. Det är bra, kom igen. Förslagsvis skär bara på ett av repen. Det som sitter runt handleden så kan du ta ur det andra. Försök att ta ur den ändå. Ta ur den då. Ja, det är fusk. Ta ur den ändå. Ta ur... Kom igen! Ja, vad är nyckeln? Bra! Nyckeln i taket! Ja! Det är bra, försiktigt! Bra! Så, jag tar det lugnt och tid! Ja, det är... Ja! Det är underbart! Få se, Vilken pepping! 1, 2, 3, 4 nycklar! Kanon! Ska du loss den med kniven? Nej, jag trodde att det var nyr. Kan vi få det här? Ja. Jättebra, jag träffade en sån underbar tjej. Underbart jobbat! 4 nycklar, 5, 6, 7. 3 nycklar kvar! Tre nycklar! Kom igen! Tjenare! Det börjar bli bra. 4 nycklar, grattis Gila. Starkt, imponerande. Du lyckades mycket bättre än vad jag gjorde. Jag kommer inte ur handbojorna nämligen. Jag trodde jag skulle skära upp dig. Alltså, behandlingen. Jag har lite grövre kanske. Det... Du fastnar helt och hållet där. Jag fastnar helt och hållet. I alla fall, här är det en som har sinne för affärer, snabb i huvud, duktig att räkna, någon sånt där ska jag vilja säga. Och det är en kille. Ja. Är snabb i huvudet? Ja, jag kan försöka. Eller? Peter? Ja, okej. Kör jag. Jag försöker. Är du snabb i huvudet? Är du bra på affärer? Nej, jag är dum i huvudet. Jaha. Du är bra på affärer, eller? Ja! Kom igen då, lycka till! Jag är dum i huvudet i alla fall. Okej. Kom igen nu. Förstår du vad? Du ska alltså... Du har ju tagit bort det där skynket. Okej, 200 av... Oh shit. Du ska lista ut svaret. Ja, jag förstår. Vänta. Ja, du har fått någon bil. Ja, ja. Chansa.
Ja visst, jag kan ju chansa på det här, ja. Bra, 2003. 3275. Nej, plus 13 var det, 280. Vad har vi det? 275. Nej. Nej, men det är 3275 plus 13. Kan det vara 3175? Okej, peka på den då. Ja, där. Där, och så tar han nyckeln. Så. Ja. Okej, ja, men jag har ingen annan. Okej. Var det rätt? Nej, det var fel, det var fel. Bra, ja, nu börjar jag förstå vad det går ut på det här också. Bra. Vi har två chans till. Ja, 279. 2790 2790 800 800 59 58. 2858 va, plus 16, 58 är 68 70 68 70. Mm. 78, nu måste jag tänka högt här, alltså. 84. 2874. Det måste ju vara någon av dem då. Jesus Christ. Finns det 84? Nej, 75, 76, 75, 85. Det är femmor på slutet allting. Okej, det är långt med tiden. Ta det långt. Ja, 2790. Plus 279. Givetvis, jag har räknat helt fel. 200. Just det, jag är ju helt, jag glömde 200 där. Det blir 2000, 3000, 100... 3065 tror jag heter. 3065 har jag där. Ja, här har jag den. Där. Ja, ja. Nu ska vi se. Vad händer nu? Ja, men nyckeln åker ju ner där. Okej, men du har en chans till. En chans till. Vad ska jag göra nu då? Peka på någon. Ja, då blir det den då. 3160. Men här, jaha. Peka. Jag pekade på den då. 269. Okej, vad blir det? Utom 10 sekunder. Jag måste utom 10 sekunder. Ja, men jag hinner inte det då. Nej, nej. Kom in, ja. Kom in, kom in. Alltså problemet. Ja, problemet. Nej, problemet var bara det att jag räknade fel på 200 på den första. Ja, men du är helt... Nej, ja, men jag blir irriterad. Den otroligt stressade, va? Och stod där inne och räknade. Ja, det var lite så. Och så vet att alla tittar och tänker samtidigt. Ja, ja, men vi tar nyckeln nu. Kom igen. Då kör vi! Okej! Ja. Alla det gick inte roligt. Riktigt. Inte tur. Just inte. Det var hans fel. Han var seg, hörru. Det var inte så lätt att räkna med att hålla, de var ganska långa. Nej, jag har inte med det att göra. Det var det att, på det här sättet, så när nästa gång vi gör affärer så kan vi lura allihopa. Du tror man att vi dummar huvudet. Smart. Alla vet att vi dummar huvudet. Ni har chans på er femte nyckel här nu. Och här, Peter, krävs det en stark kille en gång till. En kraftakar som är pricksäker. Jaha, då tror jag att pricksäkerhet och styrka, ren styrka. Det är mycket styrka. Och pricksäkerhet. Ja. Fredde. Fredde! Fredde, vi har tänkt på tiden. Innan du går in så ska en som ska upp till fadder förra. Så vem ska ha chans på nästa gåta? Oj då. Ska vi... Jag har kört. Ska vi göra så att styrkan sitter där och du går upp till fader Flås? Det är okej. Okay. Fader Flås. Kom igen bara. Kör. Nej, fort. Följ med alla. Då får du ta den här istället, Erik. Okay. Vi gjorde en rockad där. Ja, det är bra styrka. Det är bra styrka. Är du klar? Ja. Kom igen nu. Du fick kämpa på, det var pricksäker också. Nej. Kör. Bra. Det är lugnt. Det klarar du. Akta händerna. Vad du än gör nu, så akta händerna. Passa handen nu när den kommer tillbaks. Kom igen och spring med. Försök spring med den så gott du kan. Kolla den på. Såg du inte det guld? Det är bra. Ja, det är bra. Jag är nära nu. Försök. Det är bra. Nej, så. Spring med. Ja! Ja! Så! Han tog det! Och tredje försöket! Kom igen, tredje försöket!
allting du gör. Hur lyckas du med allting du gör? Ja, det är bra. Jag tror fem nycklar, det är bara två. Vi får en nyckel till alldeles strax. Okej. Okej, det är mycket bra. Ja, det är mycket bra. Kom, kom. Då får vi se hur det går där, om någon får simma eller inte. Har ni fem nycklar nu? Mm, ja. Fem har vi. Då kan det här bli den sjätte. Ja. Är du beredd på att höra min gåta? Okej. Ja. Vilken dräkt har både man och kvinna livet ut? Ja, den ser det bli. Folkdräkt, men det är inte rätt. Nej, men andedräkten har de. Båda. Det har de, ja. Livet ut. Skit. Ja, nu förlorar ni lite tid på att simma. Men det blåser kanske inte för mycket. Har ni någon bra simmare? Var det du som simmade nyss? Ja, det var det. Ja, det kanske finns en till. Ja, okej. Okay. Vi syns. Tack. Hej då, fader blås. Ja. Är jag felak? Ja, kanske. Det här har ni aldrig klarat. Vi tänkte key. Inte titta. Det är sex, va? Nu har ni alltså sex nycklar i med här. Ja. Nu har ni alltså chansen att ta er sjunde och sista nyckel. Och klarar ni det här nu så är det och gått kanonbra. Mm. Ja. Peter, vilken tar du ut? Det är inte så många värde på. Det ska vara en kvinna nämligen. Och du har inte så många värde på. Okej. Okej. Jag tar bort den här så att inte du fastnar. Denna Amazon skickar jag fram. Men du, den här sitter ju hur krångligt som helst. Jag fick fram en Fiat istället. Ja. Vänta nu, vänta. Passa mig upp. Gila är säkert ett bra val. En liten smidig tjej skulle jag annars ha sagt. Dra upp här. Om ni har haft fler att välja på. Men ni har ju en sån så. Lite sämre. Alltså jag har den här nålarna. Oj, så. Gila. Gila. Kom igen. Du har chans att ta era sjunde nyckel. Snart tar era sjunde nyckel, då är ni klara sen. Är du med? Lycka till! Kom igen, lycka till! Kör! Ja! Okej! Okay. Du ser där, du ska in där. Ser att du römer. Upp! Nej, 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 nej! Upp och in i nätet där. Nej, in i nätet! Klättra upp där! Kom igen, in! Gå upp där nu! Och där är römer! Klättra med benen, mer än armarna! Klättra med benen! Det är bra. Det är bra! Kanon! Okej, nu då? Ja, det är bara att fortsätta. Nej, jag har... Vad står jag? Du ska... Ser du vart nyckeln är? Ja. Ja. Bra. Det finns flera hål. Ser du någon som ingång då? Du får leta efter ingången. Det är gott om tid. Det är gott om tid. Försök ta det. Du måste klättra in i nätet. Du måste in genom alla nätet. Förstår du, måste på något sätt hitta en utgång. Hitta en ingång, rättare sagt, i det nätet du är nu. Och kolla överallt, under och på sidorna, överallt. Stäpp in den. Nej, du kan ha... Ja, men vi blir ut härifrån. Du måste vara snabbare. Kom igen! Oj! Hur är tiden? Nej, det är bra, det är bra, det är bra. Kom igen, kom igen. Kolla under där också. Under nätet. Försök, du kanske måste ta dig under där. Kom igen, lyft på den. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Vad är du någonstans i förhållande till utgången? Det är inte än. Var är du bara? Är du nära utgången? Ja, bra.
Sök efter bara i nätet fortfarande. Det är helt... Nej, men ge inte upp nu. Kom igen nu. Titta lugnt och sansat efter en ingång. Ser du det? Ja. Ser du? Hur lång tid tror du behöver för att komma in? Ja, det tar ett tag alltså. Nej. Snyggt. Det tar ett tag. Det är 25 sekunder. Nu! Kom tillbaka! Du måste tillbaka. Du har 15 sekunder kvar. Ja, det klarar du. Nu är det bråttom. Du har 15 sekunder. Det är bråttom, Gila. Kom igen, Gila. Du klarar det. 14. Kom ut. Kom ut. 13. Kom ut. Skylla på. Skylla på. 12. Jag stoppar den här skiten. Det är bra. Du har 10, 9, ja. Kom igen, Gila. Ja. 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 Ah, tack och lov att du kom ut i alla fall. Ah, panik. Ja, den sista nu såg jag. Vadå, ja? Jag gick ju förbi den. Jag trodde aldrig skulle. Skitsamma, vi tar okay, nästa. Okej, okay, vi kör vidare. Vi kör kom igen, vart ska vi? Kom igen. Åt vilket håll? Kuta nu för fan. Full killar här. Kring benen då. Kom igen, en gång till. Vi gör det bra. Vi gör det bra. Spring, spring. Ja, det gick inte riktigt. Du gick ju förbi det hålet två gånger, tror jag. Men du var inte där inne, Gunnar. Du vet inte hur det känns. Ja, precis. Det kanske är dina fans, men ja, måste få det vara. Ja, det är faktiskt sant. Jag var inne och kollade. Jag tycker du var jättebra som fisk. I alla fall, det är en matchboll igen. Och här krävs inte nog mycket mer än en bra tankeförmåga. Här är ju som lite mitt svar på förra, om jag säger. Så kan säga, nu har jag sagt lite för mycket nästan. Ingen speciellt bra tankeförmåga. Fredde, är du redo? Jag kan testa. Ja, bra. Bra, det är lugnt. Vi tar Fredde! Okej! Du har chans att avgöra det här nu. Det är 7 nycklar om du klarar det här. Tack, Gunde! Bra, Fredde! Kom, kör! Okej, okay. Nu går en grind igen bakom dig och den går i lås. Den går i lås, okej. Okay. Nu ska du lista ut ett ord på de nycklar du ser där. Du ser de nycklar. När du har listat ut ordet. Nej, det är bättre att han ser ordet okay. Så. Ja, okej. Okay. Ja, men han kan väl ta nyckeln så sitter framför honom. Den nyckeln ska du ha med dig ut, ja. Okej. Okay. Först, lista ut det här ordet nu. Och när du listar ut det så tar du nycklarna och låser upp bakom dig. Nycklarna ska sitta i ordning. Okej. Okay. Du är med nu, det är lugnt. Men lista ut ordet först, det är bäst. Ni ser bokstäverna skriva. Niklas, Adam, Sigurd, Martin, Dinbeck, Karlsson. Vad är de sista till ditt höger? K-I-S. K-I-S, tack. Fyra fin! Okej! Okay. Okej! Okay. Kom igen, testa sina fin! Ta dem i ordning, så är det! Ta dem i ordning! Och så vrider du av! Så! Det är strålande! Ni ser så där! Jag sa i början att det var det roliga laget det här och jag tror de har haft roligt och jag tror lite av framgången med att de har lyckats så bra är just att de har haft kul och att de har haft en positiv syn på det här. Vi får se om äventyrerna går precis lika bra som det andra. Håller de humör uppe så kanske det kan göra det. Det är bra nu. Ställ in i det. Okay. Nu har ni alltså klarat av de 7 nycklarna och det gjorde ni snabbt. Jag är faktiskt imponerad. Tack. Först och främst ska vi ha upp någon som ska till Fader Fora och få den första ledtråden till lösenordet. Ja, vi gör så att jag ska ta ett litet snack på honom där uppe. Okej. Okay. Peter tar själv ett snack. Jag tar själv snacket. Då följer du med alla till Fader Fora. Han är en blottare. Lycka till. Och Didier, du kan gå ner. Du har dina 7 nycklar. Du kan gå ner och lämna dem i skattkammaren.
Vad bra var på svenska du. Ja, varför stod det rätt? Det är det jag har varit med. Kanon, det där lät inte uppgjort alls. Nej, nej. Och nu är det dags för stickdragning om det första äventyret. Och nu eftersom han stack så kan jag stoppa undan en sticka. Det är bland pojkarna som ska dras det här. Jag blandar, blandar. Ja, killar, pojkar, det är samma sak. Ja, ja. Varsågoda. Men. Dra sticka. Vem får den längsta stickan? Mätt. Ja! Jag mäter stickan. Vem hade den här stickan? Den, jag hade den kortaste. Du hade den kortaste. Ja. Erik, du åker på första äventyret. Det är bara lycka till. Mm. Ja. Kan du behöva? Du kan behöva det första äventyret, Erik. Det har gått bra förut. Ja. Jag tycker att vi backar här och sitter om Fredde klarar första. Nej, nu. Jajamän. Peter är där uppe. Peter! Åh, förlåt. Ja, ni är ju så lika. Ja, ni är nästan samma hårfärg och allting. Fångarna på fortet fortsätter om en liten stund. Ja, nu har ni 7 nycklar. Mm. Nu kan ni komma in i skattkammaren. Ja. Men för att komma åt skatten, då måste ni ha ett nyckelord. Okay. Jag kommer att säga 3 påståenden som kan ge er en ledtråd till det här nyckelordet. Och när du kommer dit med ditt förslag på vad det kan vara för ord som är ledtråd, då kommer jag bara kommentera det så att det är rätt eller fel. Men kom ihåg mina påståenden när du kommer till dina kamrater om jag skulle säga att ditt förslag är fel. Är du beredd att höra mina 3 påståenden? 1. Jag kan vara pärlande. 2. Jag kan vara rått. 3. Jag kan förlänga livet. Har du uppfattat det? Jag kan vara pärlande. Jag kan vara rått. Och jag kan förlänga livet. Har vattnet med mig. Det är fel. Ta med mina påståenden till dina kamrater. Fortsätt. Lycka till. Ja, då har laget chans att ta sin andra ledtråd till lösenordet. Och nu, Erik, är det dags för dig att köra repbron. Och det här går ut på att du ska ta det ut på reporna här och ta den ledtråd du ser sitter i den kapseln långt, långt bort där. Den ska du ta med dig tillbaks. I den finns det en nyckel. Ta den med dig tillbaks och den nyckeln, den går till det här låset. Och då du har låst upp det så hittar du ledtråden här i en annan kapsel. Och det måste du göra på 2 minuter och 15 sekunder, annars puff så brinner den upp. Yeah. Har du förstått vad det går ut på? Det är ganska ont om tid och så fort du sätter andra foten uppe på repet där så går det. Hej! Ja, klarar du det? Är du med? Nej, alltså jag svarade fel va? Men vi får ta det sen. Jag måste ha det finns idéer. Jag fastnar. Jag snöar in på. Jag kan vara pärlande. Jag kan vara rått. Jag kan förlänga liv. Mm. Och jag fastnade på pärlande och pålande. Jag tänkte på vatten. Men det är... Skratt. Kanon, bra. Skratt. Så sätt ut den första. Och så fort du sätter på den andra så tas tiden. Nu. Är du med? Okej. Där startar tiden. Bra! Okay, bra. Okay. Härligt. Super. Tigrar, flytta på er. Det här går ju fort. Titta tigrarna, säger han. Ja. Skit i tigrarna. Vi ser dem. Ja. Har de ätit? Lycka till, Erik! Bra, kom igen nu!
Det här går jättefort. Det här kommer gå så bra. Titta fram. Det är bra. Det var gott om tid. Ta det försiktigt. Full koncentration. Härligt. Jag bara låter en halv minut. De har precis fått mat. Det här går ju som på linje. Här behöver inte du repa. Aj, aj, aj. Bra. Det är lugnt, kom igen bara. Hur ska han nå den då? Hur ska han nå den? Han får hängas ut. Han får hängas ut. Det är lugnt. Det har inte gått en minut än. Så får du hänga dig ut och så du når den där. Men nu har du det. Det är bra, kom igen. Gunga lite, ja. Suverän. Bra! Nästa. Ja! Det är en minut kvar nu. Så du kan ju... Du behöver inte ta det hur långt som helst. Nej. Vi ska hinna låsa upp och sådär också. Då får vi flytta oss. Vem tar grejen? Du. Jag tar grejen. Du tar grejen. Fredde, du kollar att solen inte trillar. Kanon! Jävlar, nu kommer den. Du låser upp, Peter. Va? Ska jag låsa upp? Eller, nej. Jag greppar den här. Helene, vi tar den. Du kan kasta den. Det är 25 sekunder kvar nu. Ska han? Nej, kanske sträcka den över till oss då. Ja, kom igen. Stanna till. Du tar emot. Sträck över nyckeln, Erik. Sträck över nyckeln. 15 sekunder kvar. Och håll nu så att jag trillar ner. Han svänger. Ja. Nej, nej, nej. Det var lite nervös där. Ja, ta det långt. Ja, det är så bra. Titt. 15 sekunder kvar. Det blir otroligt spännande här om vi ska hinna överhuvudtaget och rycka loss och slita loss och dra ut. Ja. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen. Ja. Titta där. Ja. Okej. Olycka. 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 Va, har Erik ramlat ner? Då, vad har vi för ord då? Olycka. Vi visar på skratt. Förmodligen skratt, okej. Ja, vi tror på skratt olycka. Eller... Nej, skratt, olycka. Okay. Ja, men det är ett motsatsförhållande. Okej. Motsatsförhållande. Okay. Då kör vi vidare. En applåd, Erik! Jo, vi tar tredje ledordet då. Okej, ta det. Okay. Är ni med allihop? Ja, är ni med? Kom igen! Vi vinner! Ja, det där. Det såg ju hur enkelt ut som helst det där nu. Ja, det var det. Ja, men den jag kan man gör det, det ser ut så här, det står och gungar så här. Normalt bättre själv faktiskt. Ja, starkt. Det är bättre än man tror. Här är dags för en tjej. Nästa äventyr är för en tjej och det är stickdragning. Stickdragning. Vem får den kortaste stickan? Jag. Det var givet. Men ingen tvekan på stickorna. Nej, det var gott. Det blev lite besviken såg jag. Här har du 3 minuter på dig. Och jag vet vad det handlar om. Du vet vad det handlar om till och med. Vadå, vadå? Har du varit där? Det är en trillig delikat. Ta försiktigt nu. Det är bara fortets husdjur du ska träffa lite här. Oj, Maj! Jävlar, vilken grås. Du, kom upp direkt bara. Gilla, tiden går. Hoppa ner, 3 minuter. Ta det försiktigt. Vi skriker inte så mycket. Ta lugnt på dem. Kom igen. 3 minuter. Vi ser det hela tiden. Trampa inte på dem. De är säkert ofarliga. Det är inte så många där nere. Ta det försiktigt. Det är bara 5 meter. 3 minuter och 45 sekunder har du på dig, Gila. Okej, vi kan titta här. Gila, 3:45. Här har vi, så att vi kan se. De är jättesöta. Peter, där. Visst, men det här är lugnt. Bara vet vad nyckeln är. Ja, du får leta i alla... Gilla, ta det lugnt. Ja, du... Eller ledtråd, jag ska... Bra, Gilla. Lyft på dem. Du menar det? Längre ner. Jag ska leta efter sådana här rör. Ja, bra, Gilla. Bra, Gilla. Du måste lyfta på och hitta rören. De ligger troligtvis under dem. Ta ett ritt. Ta ett stort ritt. Ta ett stort ritt. Ta ett stort ritt. Ta ett stort ritt. Du, Gilla! Kolla urnan, Gilla. In i båsen. Ja, där ja. Det är någonting där vi... Nej, det är en vada. Fortsätt, vi ökar bara. Kom igen nu.
Öka bara. Ingen terapi för de här ormarna. Det finns en massa skåp också som du kan öppna. Gila. Va? Det finns skåp också som du kan öppna. Hur ser det ut runt omkring det där? Skåp, skåp. Jag ser inga skåp. Om du vänder dem. Vänd dem. På sidorna där. Tjena alla ormifrån. Tjena där då. Titta där. Gilla dem. Öppna. Vad är det där? Här kommer en och hälsar på. Ja, det är en hit, Agila. Okej, men det är en orm här som vill hälsa först. Ja, men skit i det. Du tittar på social nu. Nej. Det är helt självklart det här måste jag säga. Inget där. Ingenting här. Kolla! Tänk bara på vad du ska göra. Skit i ormarna. Både Anders finns föräldrar. Ta dig in i den där. Försök öppna luckan som du har för ögonen där. Öppna hela luckan, Gila. Gila, öppna hela luckan! Så ja, och så tar dig in där. Nej, det ska jag inte behöva. Nej, jag vill se hur det är svårt med avstånd. Okej, okay. Finns det? Du får fortsätta leta då. Fortsätt leta! Skit i den där då, gå på nästa. Fortsätt leta, Gila. Andra ställen. Nästa andra. Det är 1,20 kvar. Andra ställen, Gila. Skit i den. Det måste ju finnas fler ställen än den gamla luckan. Skit i den. 1,10. Kom igen, du måste öka nu. Riv runt. Kolla hur man är. Man vet att han är. Det är bra. Lyft! Kolla under inte! Där! Ja! Är det en bara? Dra, ryck loss den där! Kom igen! Såja! Kom! Gilla, kom igen! Såja! Ge den till Helena så kan du öppna den. Men du, alltså det här går ju som smått! Vad är det som händer? Bra! Du var ju inte alls rädd för ormar. Men jag kan inte se på ormar på bild, men... Teleskop. Vi har skratt, olycka, teleskop. Och inte en aning. Va? Vad hittar du det lösenordet? Det låg under ormen. Okej. Okay. Ja, vi grumlar på vägen. Okay, kom igen. Kom igen, passa ni ramlar ner här. Kom igen, vi måste nästa. Det är din mål, kom igen. Ja, det går bra. Ja, visst gör det. Grattis, Gila. Starkt jobbat. Du var inte rädd för ormarna. Va? Var du inte rädd för ormarna? Nej, men det var en som kom mot så här och bara, tjena. Då blev det lite... Det är bara gummi. De är äkta. Är de? Ja. Nej, nu får jag en chock efter hand. Nu ska vi dra bland nästa. Och det är bland killarna. Jag tror inte Erik ska vara med nu. Nej, då kör vi mellan oss. Är du beredd? Ja, okej. Okay. Kortaste vinner. Det blev du, Fredde. Jag är hemskt ledsen. Jäkla. Nej, jag har brytningsfel. Förlåt. Jag det är så. Du. Ja, det är jag. Har du någon... Nu vill jag... nu vill jag se att du har lite hand med pengar. Är du rädd om pengar eller är du någon som spenderar? Nej, jag är inte rädd om pengar. Ja, det låter bra. Jag är rädd för pengar också. För pengar också? Nej, det är ingen fara. Här kommer du att få... Lyssna nu. Du kommer behöva all information. Du får 90 bojarder av mig. Och du ska köpa ledtrådar i slutet på den här labyrinten. Och för att helt garderat så måste du ha 60 bojarder med dig genom den här labyrinten. Jag förstår det. Och du får inte stoppa dem i kläderna utan du måste hålla dem i händerna. Ja. Och du kan behöva händerna då sen. Så du får köpa så många som du kan. Varje löse sån här kapsel kostar 10 bojarder. Jag förstår. Har du stått? Ja, jag förstår. Stoppa in dem i munnen. Så du måste alltså ha 60 med dem. Jag får inte hålla dem i säcken. Nej. Håll upp med händerna. Men då blir det ju för svårt, du måste hitta ut i labyrinten sen tillbaka. Jag vill dela med det. Nej, du ska gå genom hela labyrinten och i änden på labyrinten du kommer lägg ut den som märken. Va? Som Hans och Greta. Lägg ut den så du hittar tillbaka. Nej, han ska inte tillbaka. Direkt han kommer dit så då är det helt okej. Okay. Tänk om du kväs. Får lite vatten och skölja ner mig. Det kan få lite svårt i halsen. Ja, men du måste få ut dem igen sen också. Du måste få ut dem igen sen också. Du får inte svälja dem. Nej, för de kostar 10 styck. Är du med? Jag har redan tappat en. Vi kommer att kunna titta här borta. Kom igen nu. Du ska vidare in! In! Du ska vidare in! Fortsätt!
Så ja. Oj, oj, oj. Han höll på att tjuvstarta där. Gå direkt in. Han måste ta sig dit en liten krånglig väg. Men det var ju så. Är det så? Det är lugnt. Är det så att ni vill säga något nu? Hörrni, är det så att ni vill säga något nu? Då får ni springa fram till dörren och skrika. För att härifrån tror jag inte han hör så bra. Jag springer och skriker. Jag vill ha skriker. Vi måste tänka på det. Jaha. Ja, jag ska, det finns att köpa. Det är en som är rätt. Han köper dem när han kommer till mig. Men har ni hört det? Jag tappar ingenting i munnen då, men... Hur var det att möta sumo? Ja, sumo... Problemet är att jag blir så oerhört upphetsad av japaner. Ah. Och framförallt japanska bilar. Han var rätt lik en Nissan Micra. Du tyckte det? Ja, så jag ville köra honom. Nej, jag menar förlåt, jag ville ratta honom. Nej, jag menar om ursäkt. Det blir bara fel hela tiden. Ja, ja, ja. Ja, det funkar i alla fall bra. Jag gillar honom. Du var jätteduktig, Peter! Jag är... Hej du! Gick det bra det här? Ja. Kom, passera! Luta er mot... Jag får dröja på mig till Gunnes även här, tror jag. Allting går ju. Ryggen mot räcket. Allting går ju. Ja, men jag har inte gjort något. Vad fick ni för ord nu då? Alltså, trolleri. Trolleri. Trolleri, ja. Jag tror att det är Siegfried und Roy. Eftersom ni fick ha en kille på den där cellen som är tänkt för en tjej, så är det dags för en tjej på den här killgrejen. Och det skulle väl ha dragits mellan tjejerna det här då egentligen, men
Jag vet, nu har du redan kört ett äventyr. Helena, åka över. Det är dags för Helena. Vadå? Kom igen. Du ska få förmånen att få klättra på väggen. Självklart! Det är verkligen det går bra! Och sätt på dig det här så ska jag förklara under tiden. Kanon! Det där ser ut som det är noga nu. Du ska använda våra armar och ben, men skjut på med ben om du ska horka ända upp. Aha, och ut med ändan från väggen lite grann så är det lättare att få lite bättre fäste. Och på 3 minuter så ska du vara uppe hos den där ledtråden som hänger där ovanför fönstret, eller en ögla, en liten bit ovanför den. Där sitter ledtråden, ser du den? Första fönstret? Nej, andra fönstret. Ända uppe nästan. Vi har sett där. En liten, liten. Okay. Det finns inget dit sånt. Ska du på 3 minuter. Lyssna, fortsätt lyssna. Du måste... Tyst nu! Lyssna! Han är ju sexuellt attraherad. Jag klarar det på 3 minuter måste du vara där. Och ramlar du under på vägen dit så får du inte fortsätta klättra. Så du måste klara det på första försöket. Och på 3 minuter. Nej. Och du måste stanna där och läsa. Då du väl har tagit den, om du kommer dit, så är det bara att de firar ner det sen. Ja. Okay. Så det är ingen fara. Så fort du sätter... Så måste ni skynda sen till skattkammaren. Så fort du sätter upp andra foten så tas tiden. Så är det bara att klättra på sen. Kom igen nu! Där går tiden! Vi syns i skattkammaren. Ja. Lycka till! Är det någon som har något idé, någon idé på något ord förresten? Nej, du ta om att de skulle gå ända upp. Jobba på med benen. Det här verkar du kunna, tycker jag. Det är bra. Fint jobbat. Kämpa på. Jobba med benen. Teleskop tror jag är skratt och olycka. Rumpan en bit ut, tror jag. Kom igen. Du, den petar ut ändå, den jävla häcken. Ja, det är bra. Jobba med benen, ut med rumpan och in med huvudet. Amen. Ja, bra. Amen. Tips. Det fick jag häromdagen utav någon, ja, just det. Att det var ett bra tips. Det är bra. Det ser snyggt ut, du kan. Det är bra. Ja, är det någon som har någon idé på något då? Jag tänker. Ja, tänk lite samtidigt, för vi står framme vid skattkammaren. Tänk lite. Det ser jättebra ut, Helene. Kom igen nu. Jättebra. Kom igen. Det är 2 minuter kvar nu. Ja, det är bra. Du bör hinna dig om du jobbar på här i... Ja, det är lugnt. Bort koncentrationen, försök öka tempot bara. Du ser väldigt stark ut här nerifrån. Det är vackert här nerifrån. Ja, om vi säger så. Ska vi se, det har gått. Ja, kämpa på, du har en höger upp och där på vänster. Inte höger. Ens halva tiden har gått. Försök att ta längre tag med benen. Ja, det är bra. Helvete! Är det jobbigt? Det är det, ja. Det är bra, det är bra! Ja, just det. Och sträck ut emellan. Det är nog bra, så. Ja, långa tag. Då. Ja, och sträck ut! Det var jättekliv. Kom igen! Du får... Ja, bra! Tempo. Ja, precis! Full koncentration! Du får skynda på nu! Bra, Helene! Och här går det snabbt! Ut med rumpan! Det är bra! Kom igen, långa steg! Skynda på, skynda på! Långa steg! Ut med rumpan! Nu är det helt... En minut nu! Du klarar det. Nej! Lugn, andas, lugn. Fyra lugn. Helvete! Ja, det är svårt. Och det är jobbigt då. Nu är det jobbigt. Kom igen. Nu är det en halv minut kvar. Du behöver inte om du inte... Ta inte ut den. Ta den i väggen där. Nu fick hon hjälp av fortet. 20. 20 sekunder. Det är ingen idé. Kom ner istället. Kom ner istället. Skit dit. Du kommer inte in ändå. Nej, det är 20 sekunder. Det är ingen idé. Kom igen. Kom igen ner då. Släpp taget. Släpp taget bara. Hoppa ut. Och så firar de ner dig. Så ja, där brann den upp. Rejält. Kom igen. Vi springer. Helene, vi springer vidare till skattkammaren så kan vi komma precis strax efter oss. Försök komma. Aj, aj, aj. Helene, vi ses. Superbra kämpat. Vi drar. Jag får ramla ner. Kom igen nu. Olyckan. Ja. Allting kan ju inte lyckas. Nej. Tjena, Gunde! Kom och samla er här nu. Okay. Allting kan ju inte lyckas. Vad har ni nu för ledtrådar och vad tror ni? Har ni något lösnord ni tänker pröva med? Eller? Ja, det har vi.
Ja, vad är det då? Har ni kommit på något nu? Har ni kommit på något? Ja, vi har kommit på. Vad är det då? Säger, men kan du inte få veta nu? Det är en hemlighet. Men det är en hemlighet. Oh ja, oh ja. Nej, men alltså, för i annat fall kanske du springer in och hoppar runt där som en gurta och så snor du stålarna själv. Precis. Nej, det kan du vara lugn. Så köper du skidor för alla pengar. Det är ju... Här, ta den här och köka en skida för. Ja. Så, och den och en stav för. Så de här som jag snodde, de tänkte jag, det kan vi ju lägga i skålen så vi har lite att svara. Ja, nu har de kvar den! Kan vi käka en jobb? De hade du kvar sen du var uppe där. Ja. Och jag fick små, två. Du fick två. Ja, han försöker in i det sista med charmen. Han försöker in i det sista, ja. Det här är vad vi känner. Vi är Gundes vänner. Ja, ja, det behöver det ordnas. Men ja, det ska allt ska väl inte vara så lätt. Jag menar, nu har jag gjort allt och lite till. Och nu fick du känna på det. Ni ska få varsina nycklar här. Det är 3,5 minuter på er har ni inne där. Från att grinden lämnar golvet så har ni 3,5 minuter på er. Och under den tiden så ska ni... Två nycklar var. Okej. Två nycklar var. Två var några tal här. Vilken del ska man sticka in? Så. Ni kan sätta in nycklarna så länge, men vrid inte om förrän jag säger till. Och ni har ju som organiserare här vem som ska stå. Hade ni ett eller två ord som ni hade tänkt er? Vi har faktiskt bara tänkt på ett ord. Jag tänkte på ett. Offrar ni någon om det är fel? Vem offrar ni om det är fel? Vi kommer offra dig först och sen Agneta. Okej. Okay. Sen börjar vi beta av en efter en efter en. I laget. Och sist så dvärgarna tar vi två stycken på en gång. Också. Och inga armar utan huvud. Men ni är ganska säkra. Ja. Eran tid är ute. Vi måste vrida om nycklarna. Vrida om! Go, go. Vilket jävla... Så. Ja. 3,5 minuter. Jag ringer då en halv minut kvar. Kom igen, Lunder. Halli. Kom igen. Vi jobbar på. Vänd dig om åt andra hållet, Fredde. Det är fel håll. Så. Är du klar? Ja. Okej. S. P. E. G. E. L. Spegel. Monique. Spegel gissar de på. Spegel, alltså. Ja. Ja! Det är roligt. Vad fick de där ifrån? Vad undrar jag också. Allt förstår jag hemligt, sa du. Det måste jag höra sen. Man kommer ju inte åka! Spring. Åh, kom! Åh, vad gör! Så! Låt mig! Så! Ja! Kom igen, Kalle! Var rädda pengarna! Det är underbart, det är underbart. Ja, det är bra! Bra vila, bra elev! Det jobbar fint här! Det ser bra ut! Det ser jättebra ut! Kom igen! Så små! Kom igen! Varför tror du det är så tätt mellan fjärderna för? Jag har inte pengar! Och Fred, ja, det var inte lite han fick med sig i alla fall. Åh, vad mycket! Wow! Det är så fint! Vilket turlag med skicklig också som tusan. Lite flyt har nog varit. Ja. Det blir inga pengar kvar i skatten ju. Kom igen. Jag får när du tappar. Sådär ja. De ni får innanför grinden, de får ni hjälp. De andra får ni, de är straff. De får inte på det. Nu börjar tiden ta slut. Vi hinner. Kom hit. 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 Kom hit.
Som en dalahäst. Ja. Gunde! Heliga Nilsson! Det är det, alla kom så får vi se hur mycket pengar det blev. Ja, jag lovar, det här luktar rekord, Gunde. Ja, vi får se, rekord. Vi får se. Åh, vad detta får ni se hur mycket det blev. 20 000. Oj, oj. 52 004. Ja, det var inte roligt. Vad mycket pengar! Fasta, vad mycket pengar! Ja, tack vare din lån. Åtminstone en i min. Ni vet att det är de här. Det är de här som gjorde det. Ja, ja, ja. Ja, just det. 460. Det är de här som gjorde det. Jag trodde faktiskt att ni hade fel ord. Jag kunde inte alls få det rätt att bli. Nej. Och det kanske är just därför som du inte har kommit längre än vad du har gjort. Det var bra liksom. Vi sa sparrissoppor och pappa. Ja, det var verkligen roligt lag. Vi var inne på sparris där ett tag. Ja. Det var verkligen ett roligt lag. Jag ska försöka gå upp till fara för att om jag får igång får ner skrattmusklerna lite. Jag hoppas ni har haft roligt ni också, eller är det bara jag som har haft roligt? Nej, vi har satt ball. Pengar gör allt. Ja, det är bra. Tack för att ni kom i alla fall. Jag ska gå upp till fara för att. Hej! Hej, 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 hej då! Vad ni känner, vi är Gunde-spelare! Lite grann sådär. Vid sidan om. Jag skulle bara vilja veta hur ni kom fram till ordet spegel. Vad liksom var nu när allting är klart? Det var jag. Det var du? Ja, jag är allergisk mot speglar. Jag har varit förbi dem så jag tänkte det måste vara någonting som jag är allergisk mot. Du tänkte det genast? Ja, olyckan. Mm. Nej, men det stämmer på allihopa de här orden. Mm. Skrattspegel. Okej. Olycka, 7 års olycka om man krossar en spegel. Ja, just det. Mm. Teleskop. Mm. Kikar i med speglar. Trolleri. Man kan trolla lite med speglar. Det kan vara mycket kul med speglar. Man kan ha dem i taket och ha för sängen. Och där hade då är det trolleri. Ja. Va? Det visste jag inte att jag hade en trollpinne. Ja, jag är väldigt imponerad måste jag säga. Du jobbar bra där på väggen. Men du blir trött som 17. Ja, men det benar för lite. Och du är rädd för ormar. Det märktes ju inte. Vi gillar Gunde, han är bra. Stor och hans bästis och rännan av. Heliga Agneta, smärt och flink. Vi lyder hennes minsta vink. Det här är vad vi känner. Vi är Gundes vänner. Tack så jättemycket för idag. Ni är verkligen värda varenda öre. Ja, det är jag faktiskt. Ska jag ta honom upp på väggen? Oj. De höll på att tog hela skatten för att... De fick ihop 52 460. De höll på att göra slut på allting. De kom nästan inte åt någon mer. Du Gunde, är jag för elak när jag ställer mina gåtor? Nej, inte de så där jättesnälla, men det är väl ingen fara. Jag menar, det är ju med mina gåtor som det är med dina äventyr och celler. Att de är ju inte bara vad det synes vara, utan... Vad håller du på med? Vi ska ta och sammanfatta nu. Ja, men vad är mina glasögon? Glasögonen? Ja. Titta upp i taket. Ah, ja, du har inte koll på allting i alla fall. Gåtorna har du koll på, men glasögonen, de satt ju där. Fräckligt. I alla fall, de hade ett roligt lag. Och när Peter, deras lagledare, han var jag imponerad av. Han höll upp stämningen och de tyckte det var kul allihopa. Och jag tror att det var mycket viktigt och de inte tappade modet och det gick dåligt ibland. Ja. Men de hade lite flyt också, måste jag säga. Ja. Fredde, hur gick det för honom då? Jo då, han var duktig också. Han klarade det här lösenordet, den här symaskin. Och på så vis kom han ju in i den där ställen där egentligen han skulle bli inlåst om inte han hade klarat det. Var pojke och klarade symaskin? Han var pojke och klarade symaskin, ja. Det brukar vara kvinnor som är med där. Ja. Den här lilla som jag lurade så elakt och
Ja, jag tror hon hjälpte han lite faktiskt. Jaha. Ja, jag kunde men de får ju ropa in till cellen, så det var helt riktigt. Hur var det med huvan? Skulle du inte ge henne den, sa du? Jo, det hade jag liksom tänkt innan och den fixade hon. Hon gjorde något nytt sätt på något vis. Hon kom ur den där, vilket jag inte gjorde naturligtvis. Jag minns förra året så var det någon som hette Marie som hittade på något nytt trick också. Ja, det var nästan lika, tror jag. Ja. Helene då? Ja, hon var morsk. Hon gick på den här fransyskan på bjälken där. Och jag vet inte hur hon bar sig åt, men jag tror hon skrämde den ena till sist. Hon gick på attack, hon fick upp adrenalinet där. För nordmännens raseri bevar oss milde Gud, som man för. Det gällde kanske idag också. Ja, det kan hända. Det kan jag inte, vet jag. Till sist den här väldigt trevliga Erik. Jag såg ju honom härifrån när han gick på repen. Ja, han gick på repen, ja. Repbron. Ja, och, han promenerade ju. Ja, normalt så är det oerhört vingligt där och man får svårt att få balansen. Men han tog det lugnt så han kom inte in i någon gungning och då klarade han det. Klarade han annat? Ja, han klarade bland annat tortyrkammaren på ett oerhört säkert sätt. Och sen klarade han pendeln på tre drag. Då man kör upp den här projektilen. På tredje försöket så satt den i nyckeln. Så de hade verkligen flyt. Gud, nu vet du att jag är så intresserad av gåtor och jag vill gärna att du ska kunna lika mycket om gåtor som jag. Men det kommer jag aldrig att lära dig, inte med sitt försök. Ja, men bli inte ivrig när du inte kan lösa det. Jag måste få dra en gåta som har poetisk form. Du förstår, gåtorna på slaviska språk, de har poetisk form. Och hör här nu. Utan fötter, utan händer, kryper han upp för bergen. Är det inte fint sagt om vinden? Utan fötter, utan händer kryper han upp för bergen. Vinden. Oh. Ja, visst är det fint, men den hade jag heller inte klarat. Nej. Du var snäll så jag slapp gissa i alla fall. Ja, jag tyckte det var fint. Nu har jag ingen mer. Nej. Ja, jag hoppas på att ni där hemma haft lika roligt åt det här laget som vi hade idag. För jag har skrattat så jag har ont i kinderna. Och jag hoppas också att ni tittar nästa fredag på TV4, Fångarna på fortet.